Och så var det inte 30 sked av jäst som jag sa. Det var 30 sked av salt. Så, nu är det bara blanda ihop. Och låt den vila. Den är väldigt kletig som ni ser. Den blir inte så. Det doftar gott. Det doftar gott. Det är så gott att äta nybakat bröd, tänk på soppa. Och imorgon är jag sugen på soppa. Fira lilla lördag med en god soppatallrik och ett gott bröd. Så där ja, nu får den vila. Och jag med. Nu har mitt bröd fått jäsa hela natten. Jättefin. Och jag har gjort dubbelrecept. Så nu ska jag mjöla ett kökshandduke. Och jag ska dela, eftersom jag har gjort dubbeldeg så kommer jag att dela och lägga, gör ett typ en boll och lägga här på kökshandduken och sen får jäsa här i 2 timmar. Så. Så jag försöker få loss den. Jag ska inte knåda. Jag ska bara försöka göra en rund boll. Så. Och så flyta till mjölhandduken och låt den jäsa i 2 timmar till. Nu har mitt bröd jäst i 2 timmar till. Och ser ut sådär. Jag måste stänga av videon nu för jag är ensam hemma och ska flytta bröd till min panna som ni ser. Den har varit i ugn i 225 grader. Ungefär ja, 40 minuter jag har haft där inne och värma. Jag har plockat panna från ugnen. Och den är jättevarmt som ni ser. Så ska jag försöka att flytta bröd dit utan att skada bröd. Så jag har lyckats att flytta bröd. Och nu gör jag lite snitt så. Sådär. Och nu ska jag ge på locket. Ställa in i ugnen i 225 grader i 30 minuter. Sen efter 30 minuter tar jag av locket och låter vara kvar i 15 minuter till. Nu har det gått 30 minuter så tar jag av locket och slänger in brödet igen i ugnen 15 minuter till. Så. Nu är det första brödet klar. Och som ni hör, det är väldigt knapprig. Den är klar och den andra är i ugnen nu.
30 minuter, sen av med lock och så 15 minuter till. Jag är nöjd, so far so good.